Bingolotto presenteerassa Bingolotossa mukana Aktia, Mekaari Vaasaleen Vaasan läänissä, Sokos Hotel Tropiclandia, Lokalförsäkring Lähivakuutus, Pedersörenäiden, Uusi Karleby, Karleby, Vaasabygden Vaasa, Korsnäs, Närpes, Kristinestad, Kristina kaupunki, försäkringsföreningarna vakuutusyhdistykset, Karleby Kokkola, Vöörö, Vöyri. And valley across the great divide, white mountain protest thunders from the other side. Burning smoking wing of steel, winning fire from flaming wheels, reaching out for a new frontier, making sure the way was clear. Iron horse, iron horse, keep on burning on its course. Iron horse, iron horse, keep on burning on, keep on burning on. Over sand and water, across the canyon too, through the crimson sunset, smatter a whistle blue. Burning smoke, wing of steel, breathing fire from flaming wheels, reaching out for a new frontier, making sure the way was clear. Iron horse, iron horse, keep on burning on its course. Iron horse, iron horse, burn it on and on, keep on burning. Iron horse, keep on burning on its course. Iron horse, iron horse, keep on burning on, keep on burning on, keep on burning on, keep on burning on. Så god fortsättning på det nya året. Dags för Vasaläns bingolotto igen en gång. Och jag hoppas att ni kommer att få en trevlig och intressant kväll. Oikein hyvää bingolotto-iltaa jälleen ja toivottavasti teille kaikille on tämä ilta nyt sitten onnekas ja toivottavasti viihdytte seurassamme. Jo, vi det här musiken som vi hör idag, den kommer från film. Vi har samlat våra orkestrar som har varit här under höstens lopp och nu får vi se en del av dem i repris och det var Sailors som började med musiken. Niin musiikista tällä kertaa vastaa sitten eri orkesterit. Olemme keränneet näitä, jotka ovat olleet tässä syksyn aikana ja nyt näemme sitten ja kuulemme heidän musiikkiaan uusintana ja Sailors oli tämä orkesteri, joka aloitti. Och som vanligt så ska vi presentera Notarius Publicus. Kuten tavallista virallinen valvoja, och det är polischef, poliisipäällikkö Kihlakunnan nimismies, härads, länsman Bo Sandfrid Höglund, välkommen. Och så är det igen på det viset att gardinerna och textilerna här, de kommer från Atelier Hemmiljö. Nämä textilit tulevat Atelier Hemmiljöstä ja sitten huonekalut ovat Esse Möbelin tyyliä ja tuotantoa, jos se möbel står för möblerna sen här. Och ja, det är väl den information ni behöver ha förrän vi ska börja. Men ett par saker ännu åt er som har vinster att vänta. De som vann här för
ett tag sedan Charlies kassett och en ny lott till just den här omgången. Så där gick det på det viset att Charlies kassett tog slut och då gjordes det beslutet att vi väntar tills den kommer. Det tar inte så länge mera utan då får ni också den här nya lotten då till följande omgång plus den där kassetten. Så att ni kan vara alldeles lugna. Te, jotka voititte Charlien kasetin ja uuden arvan nimenomaan tälle kierrokselle ja ette ole niitä saaneet, johtuu siitä, että tämä kasetti pääsi loppumaan. Mutta heti kun se tulee, siihen ei mene pitkää aikaa, niin silloin lähetämme sen ja sitten sen mukana myöskin arvan sitten seuraavalle kierrokselle. Kierroksia riittää joka perjantai ihan pitkä perjantaihin saakka, jotenka olkaa huoletti. Sen har vi också en annan, ett annat meddelande här gällande vinst där den 27.12. Är det någon som har vunnit en resecheck? Vinberg står det på lotten, men ingen adress, så att var vänlig och kontakta Bingolotto-kansliet så får du din vinst. Muistakaa sitten aina laittaa myöskin nimenne tuohon arpalipukkeeseen, kun lähetätte sen meidän kansliaan, jotta tiedämme mihin nämä voitot lähetetään. Hur ska man då spela? Det är ju... Kanske man tycker det är lite onödigt emellan att alltid berätta att hur man ska spela. Men vi hoppas ju att vi varje gång har nya spelare trots allt. Och därför så tar jag det sådär hastigt. Eli kyllähän tämä peliselitys välillä tuntuu hieman turhalta. Mutta toivomme, että joka kerta meillä on uusia pelaajia ja sen takia sen nyt nopeasti esitän. Först ska vi spela tre omgångar bingo, ensiksi pelataan bingoa kolme kierrosta ja tässähän on nämä normaalit bingo-ruudukot ja siinähän ei ole mitään ongelmaa. Man ska ha då vågrätt, ska man ha fem rätt, så då har man bingo. Vaaka bingo on siis se, joka hyväksytään vaaka suoraan. Och i första kolumnen är siffrorna från 1 till 10, från andra till 10, från 1 till 9, från andra från 10 till 19. Sen från 20 till 29 och så vidare. Eli näissä sitten sarakkeissa on tietysti tässä A-sarakkeessa, ensimmäisessä sarakkeessa numerot 1-9, toisessa 10-19, kolmannessa 20-29 ja niin poispäin. Ja jokainen numero on kyllä tässä, että se on ilman muuta, te ette huomaa sitä, jos ette löydä. Sillä jokainen numero on tässä. Varje numma finns nu här på er lottsedel, så att det bara dra den. Jo, och sen vad annat då? Här finns det sen på första sidan, eka sivulla. Tässä, här, numret. Och det är ju viktigt sen när vi börjar spela på de här lottnumren. Tässä edessä tämä arpa-numero, joka on tärkeä silloin, kun bingojen jälkeen alamme pelaamaan näitä. Och sen lappdraget förstås. Lappuveto. Tässä. Leikkaatte tämän irti, palautatte sen kansliaan, niin olette mukana ja voitte voittaa salaisen laatikon. Mutta jos teillä on voittava arpa, niin palauttakaa koko tämä arpa ja nimi tuonne sitten kanslia leikkaa sen irti, niin olette mukana. Om ni har en vinnande lott så då ska ni inte klippa lös den här utan skicka hela lotten. Och det där, om den inte vinner någonting, ni vill vara med i lappdraget här klippen, ni skriver namnet och då är ni med. Så där, det är väl inte egentligen mera att säga till om det där. Idag spelar vi en högst normal omgång, 10 lådor har vi och en massa vinster också på serienumrorna, så att snart börjar vi. Tänään ei sen ihmeellisempiä kommervenkkejä sitten pelaamisessa ole, pelaamme normaalit kolme bingoa ja meillä on 10 salaista laatikkoa, sen jälkeen sitten ryhdymmekin arpomaan näitä arpanumeroita ja voittaja sitten on mukavia tietysti myöskin tälle kierrokselle, joten pian me aloitamme. Mutta ensiksi katsotaan mainos ja sitten tulee lisää musiikkia. Vi ska först titta på en reklam och sen ska vi höra mera musik och den musiken står Amigos för. Charlies Orkester ger ut sin första fullånga produktion som CD och kassett lagom till julen. Med bland annat singellåtarna Steg för steg och Sommaren med dig. Utgåvan heter Nya vindar och finns att få hos välförsedda affärer runt om i bygden. Kassetten 49,50 och CD:n endast 79 mark. En bra julklapp till en vän som gillar bra dansmusik från Charlies. Nya vindar.
Välj ett alternativ som är tryggt och självständigt också imorgon. Välkommen till Solida Aktia Bank. Jo, och gällande spelförklaringen så blev det ju en sak osagd. Vad ska man göra när man sen märker att man har bingo? Då ringer man till det här telefonnumret här nere i lotten, och om man ringer med GSM NMT så då är det numret här framme. Jag är tuossa sanomatta, että mitä tehdään, jos tulee bingo. Silloin äkkiä puhelimen luo ja sitten soitetaan tämä numero, joka on tässä arvan alareunassa. Ja jos soittaa GSM NMT-laitteella, niin sitten tämä numero on tässä kansipuolella. Kolme puhelua otetaan sitten esiin ja silloin saa valita laatikon. Tresamtal, Tavido, Odofoman, Velja, Låda. Homma natur. Sådär, då är det sagt. Vi ska börja spela med ettans bingo då, och då vinner alla som har bingo 100 mark köpkort gällande KMS Haircare hårvårdsprodukter. Kaikille, joilla on bingo tässä ykkösbingossa, niin on luvassa sitten 100 markan ostokortti koskien KMS Haircarein hiusten hoitotuotteita. KMS, det naturliga alternativet för dig som bryr dig om ditt hår och om miljön. KMS, en komplett hårvårdsserie. KMS från Neidens välförsedda salonger. KMS, luonnollinen valinta sinulle, joka välität hiuksistasi ja ympäristöstä. KMS, täydellinen hiustenhoitosarja. KMS, Säydun kampaamoilta. Så börjar vi då, och ettans bingo, sitten aloitamme ykkösbingolla, och då är det bara att vänta på att vi ska få nummer i bild. Här kommer de, tässä tulevat sitten numerot. Det första numret är 22, numero 22 on ensimmäinen numero. Sextiu 61. 74, 74. 16, 16. Ottiu 6, 86. 72, 72. 37, 37. 7, 7. 3, 3. 14, 14. 81, 81. 66, 66. 58, 58.
26. Och då är det bingo redan här, nu är det en bingo. Då är det bara att stiga upp och vänta på de första samtalen för idag. Sitten päivän ensimmäiset puhelut ovat varmaan tulossa ihan tuota pikaa. Det gick hastigt det här tyckte jag den här gången. Nyt meni aika nopeasti tämä bingon saaminen. Ehkä juuri sinulla on se bingo. Pian kuulemme. När här väntar vi bara på första samtalet. Här kommer det då. Hallå, hallå. Hallå. Hallå, hallå. Hej. Jo, hej, hej. Vem har vi där? Jan-Erik från Övermark. Från Övermark, jaha, jaha, jaha. Nu ska vi... Närpes. Nära va? Närpes. Nära Närpes. Söder eller norr om? Norrut. Norrut lite. Jaha. No ja, hör du, vad har du sysslat med idag? Ja, varit på jobb. Varit på jobb. Började kännas igen som vardag efter alla de här helgerna? Ja. Tyckte du det var för mycket helger? Nej, nu vet jag, det får vara helger. Jo, nu är roligt att emellanåt få ta igen sig också. Jo. Jaha, hör du, du har bingo nu, kom den genast? Ja, det tog nu. En liten stund. Ja. Är du sån som också handlar lotter från de här Närpes Kraft som vinner massor med pengar nästan i varje program? Ja, jag är väl Nova Kraft. Ja. Nu ska vi se vad du har vunnit. Vilken låda du har alla 10 att välja på? Nummer 6. Nummer 6 antar du. Ja, siellä valitaan numero 6 ja katsotaan mitä täällä on. Ja tuolta Närpion seudulta tuli puhelu. No tittavi. Jaha, det är Mr. Woodman-produkter, det är snickeriprodukter, det är lusthus och lekstugor och allt möjligt sånt där. Du får diskutera det fram till någonting lämpligt där. Snickeriprodukter för 4000 mark. Ja, tackar. Okej, det är bra. Tack, hej då. Hej. Ni har just vunnit Mr. Woodmans speciella lekstuga värde 4000 mark. Ni kan även fritt välja bland Mr. Woodmans övriga produkter, till exempel förråd, utedass, staket, hundkojor. Mr. Woodman, specialisten på småstugor, finns i Pielax i Närpes. Olette juuri voittanut Mr. Woodmanin erikoisen leikkimökin arvoltaan 4000 markkaa. Voitte myös vapaasti valita Mr. Woodmanin muita tuotteita, kuten esimerkiksi varastoja, ulkovessoja, aitoja. Pienten talojen erikoisvalmistaja Mr. Woodman Biolahdessa Närpiössä. Ja, det var såna produkter och nu då är det dags för det andra samtalet här och det bör vi ha med oss alldeles strax. Det kommer här, toinen puhelu on perillä. Hallå, hallå. Ja. Jo, vem är det? Kärr-Åke Härkmäri, Lofton. Varifrån? Kärr-Åke Härkmäri. Ja, nu hörde jag inte varifrån du ringer. Söder om Kristinestad. Söder om Kristinestad? Ja. Jaha, är långt söderut? Ja. Så det är. Här är du, Härkmäri. Ja. Här har vi ju he. Se du bara. Jag vet inte om någon tidigare har ringt från Härkmäri som har vunnit. Ja, inte så ofta minst. Nej, jag tror inte. Har du följt med ett? Jo. Ja, ja, no, men då du gratulerar, du är den första. Var har du köpt lotten då? Det finns en kesoilbar här i byn. Ja, just så. Spelar du flitigt? Ja, och nästan varje gång. Okej, och nu har du äntligen vunnit. Det var på tiden, säg. Ja. Just så. Då ska vi välja en låda. Vilken tar du? Nummer 7. Nummer 7. Ja tämä paikkakunta, josta puhelu tulee, on Härkmäri ja se on tuolla Kristinan kaupungin eteläpuolella. Näin paljon opin tästä ja sieltä on huoltoasemalta ostettu arpa. Katsotaan mitä siellä on. No jag. Det här är expert Höglund, det här är en 28-tums färg-tv värd 5000 mark. Mm-hmm. Nu får du då börja titta på 2 televisionsapparater på samma gång. Ja. Okej. Du ska ha det så bra. Ja, tack. Hej då. Hej. TVn, stereon, videon, multimedia, datorer, GSM, NMT, både telefoner och tjänster, expert Höglund i Jakobstad, vi har dem. Dessutom stort urval, armatyrer och symaskiner. Televisiot, stereot, videot, multimedia, tietokoneet, GSM, NMT, puhelimet ja palvelut, tietysti Expert Höglundilta. Lisäksi suuri valikoima valaisimia,
ja ompelukoneita. Expert Höglund. No niin, siinä meni voitto. Nyt se oli 5000 markan arvoinen televisio Expert Höglundilta, Väri TV. Tässä on seuraava soittaja, Fölende Ringare. Halo, halo. Halo. Juu, hei. Hei, hei. Vem har vi där? Lisbeth Snickars. Från? Övermark. Från Övermark, jaha, jaha. Just så. No det här, nu så. Nu så ska vi börja söka efter Övermark då här på vår karta. Var tror du jag kommer för högt norrut om jag sätter den hit i Kokkola? Jo då. Jo, bra. Då tar vi ner tillbaka och sätter den hit någonstans vi. Ja, var ska vi vara? Ja, hör du, jag ser nytt själv vad du ger. Är du, vilken är närmaste stad? Närpes. Ja, vi är här nära här, Närpes, jo. Mm. Det är bra. Ja. Jaha, vad har du sysslat med idag? Någonting speciellt? Inte så mycket. Inte så mycket. Nej. Det är en bra sysselsättning det med. Ja. Hem och vilar. Jo. Är du ensam där och spelar eller är ni flera? Nej, vi är två. Två? Mm. Jaha. Och du köpte lotten av någon förening du med? Fyrens. Fyren, ja, det är bra. Mm. Fyren brukar också vinna här på föreningsdraget. Ja. Brukar du vinna på spel så där i allmänhet? Så du Nej, det är nog sällan. Ja. Okej, men nu har du gjort det och vilken tar du? Fyran. Fyra. Då ser vi här. Ja. Nelonen valittiin, katsotaan mitä täältä löytyy. Öppnar. Lyckohjulet. Jaha. Då ska jag gå över till lyckohjulet. Du har vunnit 1500 marks köpkort till Expert Höglund. Det har du vunnit redan nu. Jaha. Och det är ju då elektronik och hem, eller såna här vita varor, hemmets maskiner, elektronik i överlag. Det får du sen välja för den 1500, men sen får du ett tilläggspris här som kan vara tyvärr också en t-skjorta, men kan vara en tv, kan vara en Panasonic tv, en Samsung mikrovågsugn, en Electrolux dammsugare, en Samsung tv, en JVC videostereo eller en Philips GSM. Så då drar jag på hjulet. Då får man ju hoppas att t-skjortorna de är lite kalla i det här vintervädret och det blev en 28-tums Panasonic färg-tv till. Vad säger du om det? Tack så mycket. Okej, tack för att du var med. Okej, tack och hej. Hej hej. TVn, stereon, videon, multimediadatorer, GSM, NMT, både telefoner och tjänster, Expert Höglund i Jakobstad, vi har dem. Dessutom stort urval, armatyrer och symaskiner. Televisiot, stereot, videot, multimedia, tietokoneet, GSM, NMT, puhelimet ja palvelut, tietysti Expert Höglundilta. Lisäksi suuri valikoima valaisimia ja ompelukoneita. Expert Höglund. No niin, siinä meni voittoja 6,5 tonnin edestä. Ensiksi 1500 markan ostokortti Expert Höglundille ja sitten tuli vielä onnenpyörästä tuo televisio lähes 5000 markan arvoinen. Så ska vi ta föreningsdraget, seuraveto. Det är 4x500 mark för dessa föreningar som sålt minst 50 lotter. Tässä menee 4x500 markkaa. Ovat myyneet vähintään 50 arpaa. Och då går den första 500-lappen till vem? Den går till ingen. Oho, ser man på. Kukaan ei voittanut ensimmäistä 500, mutta kyllä ne vielä sieltä tulevat. Nu får vi dock hoppas att jag inte är inne i den där jargongen igen där det alltid stannar på tomt. Toivottavasti ei näitä tyhjiä tule. Nej, inte den här gången. Nu blir det nog en vinnare. Nej, det blir det inte. Egentligen borde jag ta stolen lite närmare här och sätta mig ner, för det här kan ju ta några timmar, ni vet, så att bäst att ta det lugnt här. Och nu då. Lady Team. Lady Teamille ensimmäinen 500. Det lyckades genast bättre när jag satt mig så att det där. Ska se om det lyckas nu också.
Jo, det gör det. Det blir IK Myran. IK Myran. Solskensfolket i Nedervetil. Alaveteliin meni tuo IK Myranille. Och sen blir det Kraftfotboll D13. Kraftfotboll D13. Kraftin tytöt 13-vuotiaat jalkapallojoukku oli tuo 3500, niin tässä menee sitten vielä yksi. No ja lykkäri sen nyen konfoden tumma här. Tyhjää tuli taas. Ja här kamerapoikana riktigt suckar och försöker hjälpa den här pinnen över där. Säga, det borde kanske komma hit och blåsa pojkar så vi skulle få. Men rätt ska vara rätt och då gäller det nog bara att dra till. Så Lady Team har vi vunnit tidigare idag. Systemen är många men knepen är få. Nyt haetaan tuota 4500 ja ja. Ni börjar förstå varför jag aldrig heller vinner på såna här spel någonting. Bli kvar där nu. Jo, kraftcykel blev det den här gången. Kraftin polkupyörä jaosto. Så där nu. Huhu, det är ganska hård urakka det här alltid med det här föreningsdagen. Tuossa on yllättävän iso urakka näiden seuravetojen kanssa välillä, mutta etenemme ohjelmassa ja pelaamme jälleen nyt bingo kakkosta. Vi går framåt i programmet och spelar tvåans bingo. Och då blir det vinster för alla som har bingo. 100 marks köpkort till Silja Line. Kaikille 100 ostokortti Silja Linelle. Lähde Suomen nopeimmalle tax-free risteilylle Vaasasta Uumajaan. Siellain Vaasa. Joo, då är det bara att börja kolla här på sin kupong. Om den monne HD-numero som behövs. Sitten aloitamme. Det börjar med nummer 38, numero 3. Forty-three, 43. Fifty-eight, 58. Sixty-five, 65. 7, 7. 22, 22. 46, 46. 33, 33.
16, 16, 19, 19, 11, 11, 2, numero 2. Femtio fyra, 54. Sextio ett, 61. Sextio tre, 63. Fyrtioåtta, 48. Sextioåtta, 68. Fyrtiosju, 47. Tjugoett, 21, 21, och då är det bingo, sitten om bingo selva. Och då är det bara att fortsätta öppna lådorna, sitten siirryn jälleen tänne laatikoiden luokse. Då kan vi konstatera att hittills idag så är det den södra delen av vårt område, spelområde, som har haft tur hittills. Så här har vi följande samtal, seuraava puhelu, hallå, hallå. Ja, hallå. Jo, hej. Jo, hej, det var Harry här från Jakobstad. Jaha, se du bara. No, nu fick vi en vinnare här uppe. Lite torr över. Nå, Harry, hur går det? Jo, tack, det går nog bra. Har ni städat undan julgranen där, ja, hemma? Vi har kastat ut allting. Allting är utkastat? Allting är utkastat, ja. Oj, oj, jaha. Men det är ju en 13-dag knuten. Nå, det är nog snart. Nu är det snart nu. Jo, jag försöker bara intala mig att jag inte sen, eftersom vi har julgranen inne ännu. Ja, ja. Men det får åka här. Vad har du gjort idag? Hör då, vad har jag gjort så mycket? Jag har varit ute med hunden och legat med gumman och tvärtom i ordningen tvärtom ungefär. Ja, du var ute med gumman och... Ja, legat med hunden. Ja, just så. Okej, okej. Ja, det är bra, det är bra. Man ska ha sysselsättningar, eller hur? Då ska vi ta en låda. Ja, när vi ska börja från början då, ta ettan. Det tar ettan. Ykkönen. Tämä mies on käynyt ulkona tänään koiran kanssa ja muutakin on sitten hommattu kuulema. Numero ykkönen Pietasaaresta on voittaja. Vi ska titta vähän Fins, Harry. Här Fins. Atelier Emilio, hör du, nu får du, nu ska jag läsa upp allt du har vunnit. Ja. Du har vunnit de här gardinerna där på väggen som vi har dit bakom mig. Sen har vi vunnit det här en linneduk som är 140x240, en duk som är 90x90, en löpare, 6 stycken servetter, 6 stycken servettringar, 2 stycken tofsomtag, 2 stycken gardinomtagsknoppar och en pläd inhemsk. Allting det här värt 2000 mark. Nu får du börja möblera om där hemma. Vad ska jag göra med det? Du ska möblera om, sa ju jag. Okej. Ja, det var fint. Det är bra. Hej då. No niin, ja siinä meni sitten näitä tekstiilejä Atelier Hemmilöstä. Siinä meni verhot, jotka on tällä seinällä, ja meni pellava liinaa, muuta liinaa, kaita liinaa, lautasliinoja, tupsunauhaa, verhopidikettä, matkahuopaa ja niin poispäin. Kaikki on yhteensä sitten 2000 markan arvosta, joten tällaista. Så där. No jaa, då. Följande samtal, seuraava soittaja. On tässä näin. Här, hallå, hallå. Joo, he var Rune från Pörtom, hej. Rune från Pörtom, Hani Pörtom. No, hej, kallt. Kallt? Joo, hej, nu hej. Hur kallt? Har du varit och tittat på? Nej, jag menar väl runt 15 grader. Ja. Ja, de har ju lovat att det ska knipa till riktigt ordentligt här under veckoslutet. Joo, det var nog så. Det har varit sådär upp och ner, men sen nästa vecka då ska vi ha plusgrader. Så då... Ja, det är upp och ner. Jag gör det, ja. Ja, upp och ner är det också här med
med spellyckan, men den här gången så lyckades du. Brukar du vinna? Nej, det är nog första gången. Ah, ja, köper du själv din lott? Ja, när det var farmor som har köpt nu. Farmor? Ja, är hon där och spelar hon med? Ja, hon var nog spelar. Ja, du ska hälsa åt henne nu. Ja. Du är nästan så du får betala provision åt henne. Det får jag få nog göra. Ja, vi ska titta vad du vinner. Ja. Vilken låda tar du? Det var från Skvån. Det finns tvåan, trean, femman, åttan, nian, tian. Vi tar 10 då. Du tar 10, så mycket som möjligt. Jo, ännu. Det är bra. Nummer 10 on tässä valittu ja katsotaan mitä voittoa tässä tulee. Här ser vi. Det är mat hör du. K-köpmännen 2000 mark. Jaha. Nu kan du köpa dig en ny julskinka för den gamla, den är säkert slut. Hon är nog farig hon. Och så vidare bortåt. Mat behövs alltid. Jo, ännu sant. Det är bra. Ja, tack så bra. Tack och hej. Färskt och gott från din K-köpman. Tuoretta ja hyvää K-kauppialtasi. Oravais livsmedel. Piffi. Rikseen. Marketor. Supermarket Viikare. Stenko. Ankkaret. Market Center. Dacapo. Och Forsberg. No niin, ja siinä meni ruokaa 2000 markan edestä K-kauppiaiden ruokalahjakortti ja niin kyllähän varmasti syödä täytyy, vaikka joulukin on mennyt. Följande ringare, seuraava soittaja. Hallå, hallå. Hallå. Hallå, ja. Vem där? Det är Börje Mart från Petalax. Börje från Petalax. No, hur har ni Petalax? Bra bara. Kallt. Kallt, har ni också sådär en 15? Nej, runt 20. 20? Ja. Ah, det är bättre än Pörtom, där hade det bara ungefär 15. Ja. Hur kallt har det varit där som kallas den här vintern? Det var väl runt 26-27. Ja, tycker du om det där när det är kallt? Nej. Nej, bra. Då håller jag med dig. Jag är inte heller riktigt så mycket för det där. Men vi får finna oss i det här när vi lever i Finland. Mm, det är väl så. Det är så. Men det finns inget dåligt väder, bara dåliga kläder brukar vi säga. Ja. Då ska vi ta och välja en låda. Ta nummer 9. Du tar nummer 9. Varför nian? Pojken sa att jag ska ha nummer 10, men du har just få så måste vi ta nummer 9. Jo, det är klart. Hur gammal har du pojken där? Ja, 12 år. Ah, spelar han också? Nej, han bara tittar. Han tittar. Du ska lära upp honom nu, kan han börja spela redan? Och nu spelar han nu som då. Ja, okej, då ser vi vad det blir i den här. Nummer 9 valittiin och täällä on Bema. Hör du, det här är nu då. Nu har du vunnit en garage, dörr, öppnar automatik, värd 3000 mark. Har du någon garage? Nej. Har du? Då får du skaffa dig det nästan. Jag har ute garage. Ja, eller sen så får du börja sälja det här åt vänner och bekanta. Okej, okay. Så var det den här gången. Ja, just det. Tack. Hej då. Välkommen hem. Chamberlain dörröppnare och garagedörrar får du från Bema Systems i Närpes. Tervetuloa kotiin. Chamberlain ovenavaajat sekä auttalen ovet saat Bema Systemsistä Närpiöstä. Så ja, då ska vi ta föreningsdraget 3 gånger 1000 mark. 3 gånger 1000 markkaa. Seuraava veto. Och nu tror ni säkert att det här kommer att ta länge, det kan det nog göra också, men gå inte bort för vi tar lappdraget sen. Ja, jag börjar med en tom som vanligt, aloitetaan tuossa tyhjällä, kuten tavallista. Måste flytta stolen lite så jag kommer närmare. Jag vet inte om jag är för svag eller för stark, men alltid lämnar det att gunga på den där nålen där, så att det där. Ja, vad var det jag sa? 3:e gången blankt. Nu tar jag och snurrar andra vägen, ska vi se vad som händer då. Nu går väl nålen av, antar jag. Nähä, Pörtom SK. Ni har vunnit första 1000-lappen. Pörtom SK. Och den andra går till Centers juniorer. Centers juniorer, Centers juniorer toinen. Och
var det nära med esse, men... Ja, vi har mycket sändningstid kvar, hör ni inte, det är någon panik. Då är det IF Pucken. IF Pucken och 3 gånger 1000. Det var tur att det inte var 4 gånger 1000. Mark, 3 gånger 1000, det är grattis åt föreningarna, onneksi olkoon seuroille. Då ska vi ta lappdraget och som vanligt så är det notarius publicus Bo Sandfrid Höglund som hämtar första lappen som vi ska ringa uppåt. Virallinen valvoja nostaa ensimmäisen lapun. Sen blir den 5T-skjortor. Den vill ha 5T-paita. Tack. Och då ska vi se här om man möjligen är på plats. Ja, åtminstone ringer det. Ingers. Jo, det här Edvin. Är han på plats? Jo, jag ska hämta honom. Ja, just det, tack. Då hämtar vi Edvin. Nu tror jag ändå börjar misstänka vad som pågår. Ja, hallå, ja. Jo, Edvin Ingers. Jo. Jo, Lasse Lehmo från Bingolotto, hejsa. Ja, hej, hej. Följer du med idag? Jo, jo. Jaha, no, det är din lapp som är här nu, hör du. Ja, ja, just det. Jaha. Hur många 100 lappar har du sent? Eller hur många lappar tror du har genom åren sent hit till Bingolotto? Ja, nu är nästan varenda gång med att man har varit bort någon. Jo, jo. No, men nu är det din lapp här som drogs upp, så du vet ju vad det innebär nu då. Ja. Ja, det betyder att jag stiger upp och du får börja fundera på vilken låda du ska välja. Eftersom du har följt med så vet du vad som finns kvar ungefär. Ja, jag var varit nu det här. Vi har ju inte som telefon i samma rum så. Jahapp. Nå, ingen broska här. Du har ju... Jo, du tar åttan där. Du tar åttan här nere. Ja, hur många är ni som spelar där? Vi två, gumman och jag. Ja, just så. Visste hon genast vem som ringde? Jo. Jaha, okej. Okay. Jo, då är det. Bra. Då ska vi se vad du har vunnit. Ja. Jag öppnar. Fritidsresor, 4000 marks resecheck. Det är bra. He. Jag har fått vunnit en gång förra år så. Har du det? Var var du då? Till Lanzarote. Det var 10000 mark då. Oj. Det var sista gången nästan som de hade 10000. Ja, någon injöt förstås. Jo, det var nog bra. Ja, just det. Var ni dit i Playa Blanca eller vad var ni till? Nej, till Lanzarote var vi. Ja, men där finns ett ställe som heter Playa Blanca. Det var... I höger i Carmen, vad var det nu det? Puerto del Carmen eller någonting. Puerto del Carmen var det så, jo. Nå ja, huvudsaken att ni hade roligt. Jo, nu är det att börja fundera på ny resa, hör du. Ja, det är fint det. Okej. Jo, grattis tack. Och tack så mycket. Hälsa frun. Jo, tack. Hej då. Hej. Grattis, ett 4000 marks köpkort från Fritidsresor är inte fy skam. Välj själv vart du reser ur vår resekatalog. Onneksi olkoon, voitit Fritidsresorin 4000 markan matkalahjakortti. Valitse vapaasti matkakohteesi hienosta luettelostamme. Så ska vi titta vem som vann de här T-skjortorna. Katsotaan kuka voitti T-paidat. Dagny Wikman i Vaasa. Arja Pääjärvi, Pietarsaari. Benita Lundqvist, Jakobstad. Reijo, olisiko Hietanen. Nykarleby. Och ja Maria Koivisto, Pietarsaari. Tässä tuli T-paitoja sitten teille. Det var T-skjorto för er. Så där. Och då så får vi väl fortsätta med ett föreningsdrag till. Det här är nya namn igen här. Visst är det så? Nej. Ska vi inte ta föreningsdrag ännu? Nej, det gör vi inte. Vi sparar föreningsdraget här ett tag framöver. Och istället så kör vi en reklam. Nu är den här, succén på CD och kassett. 10 toppartister framför finallåtarna från årets melodi. Första i sitt slag i Svensk Finland. Pris endast 89 mark för CD:n och 59 mark för kassett plus postkostnader.
Beställ per telefon nummer 3591791 eller fax 3571525. Köp den hos din närmaste musikaffär. Missa inte denna raritet. Årets julklapp, en gåva i toner, årets melodi, nu på CD och kassett. Ja, sen fick jag här en lapp där det står någonting som jag inte riktigt förstår mig på. De som har spärrat 0700-numren kan använda det gamla numret 1069333. Nu har jag sagt det, men jag vet inte vad det betyder. Det är tydligen någon telefonteknisk grej. Om 0700-numret är spärrat så då kan man använda nummer 1069333. Det här är med fin handstil textat, modernt av Pablo Picasso. Där ser ni. Niin, että jos teillä on 0700 numero suljettu tai estetty soittamaan, sellaisiakin on nimittäin, niin sitten soitatte tähän numeroon 1069333. Näin. Då var det framför. Då ska vi spela igen och då ska vi spela bingo trean. Nyt pelataan kolmos bingoa, där vinner man då 100 marks köpkort till K-köpmännen kaikki, jolloin bingo voittaa 100 K-kauppiaiden ostokortin. Din K-köpman, tuoretta ja hyvää K-kauppialtasi. Oravais livsmedel, piffi, rikseen, Marketor, Supermarket Viikare, Stenko, Ankkaret, Market Center, Dacapo och Geforsberg. Så där ja, då börjar vi med treans bingo, sen kolmos bingo alkaa.
48 48. Trettiu 6, 36. Förttiu 7, 47. Trettiu 1, 31. Trettiu 7, 37. Ottiu 7, 87. Ottiu 8, 88. Sextiu niiu, 69. Sextiu syy, 67. Odode bingo, kvällen sista bingo. Tän illan viimeinen bingo on selvä ja tässä on seuraava soittaja, Fölende Ringare. Haloo, haloo. Joo, haloo. Joo, hei. Hei, jag var Elfström från Esse. Elof Ström från Esse. Joo. Jaha, no Esse bua, huhani eti. No, vi har nu riktigt bra. Jaa, vaskuint ni he. Nää, grantai varje dag. Joo, har ni kalto? Jaa, nu är väl runt en 15 grader kanske. Joo, joo, joo. Har du skida nu ännu i år? Nej, tyvärr, det har jag inte. Brukar du skida? Jaa, joo, lite. Lite? Mm. För husbehov? Ja. Så du deltog inte i landskapsstafetten? Nej, nej. Vad har du gjort idag då? No, inte så mycket inte. Inte så mycket, det låter bra. Jag har lite. Ja, ja. Mm. Ja, ja. Nu har du då lite att tänka på här. Har du tvåan, trean och femman som du kan välja ännu här i lådorna? Ja, tvåan. Tvåan, tvåan. Ähtävältä tulee puheluja siellä. Valitaan numero 2. Vi ska titta vad du vinner. Vad finns det? Där finns pyramiden. Jaha. Ja, då pyramiden idag ser ut på följande sätt här. Hoppsin, hoppsan, hoppsan. Här har vi, du har vunnit den här tusenmarken Tropiclandia, men vi ska titta på filmen så vet ni vad det är frågan om allihopa. Katsotaan tätä filmiä, mistä tässä pyramidissa on kyse. Första skedet, ensimmäinen vaihe, 1000 markkaa tusenmark Sokos Hotel Tropiclandia. Andra skede, toinen vaihe, 2000 markkaa, 2000 mark, K-kauppiaat, K-köpmän. Osom huvudvinst, en 28-tums Panasonic Nikam Text-TV från Expert Höglund. Päävoittona Panasonicin 28-tuuman Nikam Text-TV Expert Höglundilta. Joo, och då har du vunnit rende här 1000 marken här från Sokos Hotel Tropiclandia. Tämä on jo voitettu. Då ska du välja B eller C. Någon dera har en t-skjorta och sen är det 2000 mark och köpmännen. Nu ska du tippa rätt. B. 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 K-köpmännen. Ja. Alldeles riktigt. Där kom maten. Siinä tuli toisessa vaiheessa B-stä 2000 markkaa K-kauppiaiden ruokaa. Och den här t-skjortan den fanns här i C. Men den så behöver du inte ännu. Men får se hur det går i D, E, F. Där finns ju en TV. Och sen finns det t-skjortor i två av de här. Mm. D. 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 Text-TV! Oj då. Det var riktigt ordentligt tur. Det är länge sedan vi har haft det på det där viset. Jag är glad över det där. Ja, det var riktigt bra. Fint. Nu vann du TVn. Du vann 2000 mark och du vann 1000 mark i Tropiclandia. Det blir 5, 7, 8000 mark tillsammans. Oj, oj, jättebra. Hur känns det så här en fredagkväll i januari? Ja, det är gott att beskriva. Spelar du ensam? Nej, mina två barn är här. Nu ska ni ha ett litet kalas ikväll här. Ja, säkert. Det är bra. Du ska ha det så bra. Ja, tack. Hej då. Hej då. No niin, ja siinä meni sitten kaikki voitot, eli se alkoi tuolla tonnin voitolla, sitten tuli 2 tonnia lisää, sitten tuli vielä TV
ihan oikeasta paikasta. No, här har vi nu ihan t-skjortorna, då följaktligen ne ovat tässä nämä t-paidat. Nyt meni aivan nappiin tällä kertaa. Och då, så har vi två samtal kvar. Kaksi puhelua jäljellä. Här är det näst sista. Hallå, hallå? Hallå? Ja, hallå. Jo, hallå, hej. Hej. Vem har vi där? Kuka siellä? Ole. Ole, Ole från? Molpe. Molpe, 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 molpe. Hur långt ska vi fara ner hit nu? No, strax före Korsnäs. Strax före Korsnäs här. Petalax, Molpe, Korsnäs. Ja, det är ganska mycket vinster där i den där området. Spelar du ofta? Nej, no, nu då, nu då någon gång. Då då, då då, då när du vet att du ska säkert vinna. Ja, no. Just så. Det har du gjort nu. Du har två lådor att välja på. Trean eller femman? Jag ska ta femman. Du tar femman. Har du skidat nå den här vintern ännu? Nej. Inte du heller? Nej. Inte jag heller. Det är bra. Där är vi lika precis. Ja, ja. Fint. Då öppnar vi femman och tittar. Då blir det Silja Line 2000 mark för dig. Och det betyder att det som inte går åt i biljetter kan användas som pengar på Silja. Du får resa varifrån som helst och när som helst. Mm, det går bra. Det är bra. Ja, tack. Hej då. Hej. Lähde Suomen nopeimmalle tax-free risteilylle Vaasasta Uumajaan. Silja Line Vaasa. Så har vi ett samtal kvar. Yksi soittaja vielä jäljellä. Och hallå, hallå. Ja, vi har inte samtal ännu här heller. En låda, det är nummer tre. Vad månne den innehåller? Mitä on kolmos laatikossa? Det får vi veta så fort vi får fixat fram samtalet. Ja, nu har det blivit hängande någonstans. Vi får hoppas att det kommer alldeles strax. Som jag här sa så är det mycket vinnare idag här i Närpes, Petalax området, Pörtom området, hela fem styckna. Jakobstad har två, den ena var lappdragsvinnaren och Esse har vi en och sen har vi en i Härkmeri där söder om Kristinestad. Så är fördelningen denna gång. Tässä tämä voittopaikkakuntien jakautuma tällä kertaa. Eniten voittoja nyt täällä Vaasan eteläpuolella ja sitten pari tuolla Pietasaaren seudulla. Här har vi näitä samtalet. Hallå, hallå. Hallå. Hallå, ja. Jo, hej, hej. Hej. Vem där? Ragnar från Vaasa. Ragnar från Vaasa. Ja. Länets huvudstad. Precis. Kommer det att vara det också i framtiden? Hoppas. Ja, vad tycker du om den här länsslakten? Ja, det var eländigt på något vis. Ja, jag vet inte heller riktigt om jag ska uttrycka mig, men inte jag nu är förtjust jag heller. No ja, vi får se vad det blir. Det är så här nu för tiden så allting ändras. Det är så, jo. Men trean, har du vunnit nu då? Jaha. Jo, och det är den enda du kan inte välja nu. Ska vi, tar du den eller tar du någon låda alls? Du har väl inte mycket annat i bjudet på. Nå, du kan ju säga att du inte vill ha någon låda alls. Knappast. Nej, det gör du inte. Det är första gången så vi ska se vad som finns i det. Första gången ni vinner eller ja. Första gången ni spelar? Nej. Det är första gången vi vinner och spelar alla gånger. No, då får vi se, då får vi se. Med spänning tittar vi och då har du vunnit tympimatkat 5000 mark. Ser man på, tackar. Vad säger du om det? Det är fint. Det är en sån där ganska trevlig julklapp så efter julen. Ja, det går bra med efter julen nog. Ja, ja, det är ja. Allt kom till jul inte. Nej, nej, och sen får du välja. Får välja från deras broschyr, den måste du hämta nog så fort som möjligt och börja planera sen. Och det är ju du själv som bestämmer tidpunkten också. Så. Just. Då ska du ha en trevlig fortsättning på den här fredagen. Ja, tack ska du ha. Tack. Hej då. Hej. Taas mahdottoman kallis mekko. Halpaa se oli. Se maksaa muuta just saman verran kuin sun matka tän. No niinhän minä Lennukulta juuri sanoin, että se oli halpa. Asia vilipitö. Boka resan hos din resebyrå Jakob Tours. Varaa matkasi Jakob Toursilta. Dags för föreningsdraget och 3 gånger 1000 mark. Seuraveto 3 x 1000 markkaa. Det är inte så hemskt mycket tomt på den här julen, men nog ändå tillräckligt för mig.
Där är det IF4 som vinner den första tusenlappen. IF4. Sen den andra. Går här IF-standard. Här hurrar en studioman här. Han representerar säkert den föreningen. Ja, IF-standard. Får ni köpa nya fotbollsskor. Och sen går den tredje till. Riktigt lyckades jag inte den här gången, men nu den tredje. Går till. Ups. Nej, men ska inte nu den där raten, tänkte jag säga. Gå över till följande igen. Här då. Vi ska inte förlora hoppet. Och det blir Jakostas motorklubb, Pietarsaaren motor i Kerho. Grattis, då är föreningsdaget avklarat denna gång, men det blir ju mera sen ännu på 2000 mark och på 3000 mark. Och nu är vi i det läget så vi ska titta på en sponsorfilm. Bingolotto presenteras av Bingolotossa mukana Aktia, Mekaari Vaasaleen Vaasan läänissä, Sokos Hotel Tropiclandia, Lokalförsäkring Lähivakuutus, Pedersöreneiden, Uusi Karleby, Karleby, Vaasabygden Vaasa, Korsnäs, Närppes, Kristinestad, Kristina kaupunki, försäkringsföreningarna vakuutusyhdistykset Karleby, Kokkola, Vöörö, Vöyri. Där då, som ni hörde, det var Laponia, och de har ju gett ut en riktigt trevlig bra CD här alldeles innan jul, och de gästade oss då. Musikki tuossa
joka soi sen esitti Lapponia. Doide mera föreningsdrag här lisää seuravetoa 2000 mark tilennaudessa 2000 markkaa yhdelle näistä. 2000 markka so 2000 går till. Överraskning, överraskning. Kraft hockey D83. Kraftin jääkiekkojoukkue D83. Och då har vi ett föreningsdrag kvar, men vi ska titta på en film före det. Tässä välissä. Hem och hushåll. Och jättesköna resor till södern. Det är väl härligt. Fina bilar och massor av annat. Bingolotto varje fredag. Spela och vinn. Så det är ett föreningsdrag till. Yksi seuraveto vielä. Här går det 3000 markot någon av dessa. 3 tonnia menee joillekin näistä. Jakob Marathon Sporting, Kristina Jeppis Hockey och IF Femman tävlar om det där. Och då går 3000 går till Jakob Marathon. Grattis, där stannar 3000 pilen. Så där hör ni, och då ska vi börja spela på lottnumren. Sitten aloitamme arpanumeroilla pelaamisen framsidan här. Och då började med 2 × 1000 mark till Sokos Hotel Tropiclandia. Tässä on ensimmäisenä 2 × 1000 markkaa Sokos Hotelli Tropiclandiaan. Kommer numren här alldeles strax, sitten numerot. Och då börjar det med 2143. 2143. 2143. 2143. Nummer 983. 983. 983 983. Oh, det var låga numero. Siinä oli matalat numerot. Men vi fortsätter och nu är det 10 numero som vi ska ha. Nyt odotamme 10 numeroa och då kan man vinna från Expert Höglund. Alternativt Samsung Video, 14 tums färg-tv eller trådlös telefon. Värde på vinsten 1700 mark. Tässä on sitten voittoina valinnaisesti Samsung Videot, 14 tuuman väri-tv tai langaton puhelin Expert Höglundilta. On dammsugare var den också, alla herras önske gåva. Kaikkien miesten toivelahja pölynimuri oli myöskin mukana ja 10 numeroa, 10 numero. TVn, stereon, videon, multimediadatorer, GSM, NMT, både telefoner och tjänster, Expert Höglund i Jakobstad, vi har dem. Dessutom stort urval, armatyrer och symaskiner. Televisiot, stereot, videot, multimedia, tietokoneet, GSM, NMT, puhelimet ja palvelut, tietysti Expert Höglundilta. Lisäksi suuri valikoima valaisimia ja ompelukoneita. Expert Höglund. Så ja, och då börjar vi vänta på de här numren, sitten numerot. Började med 11899, 11899, 11899, 11899, 3432, 3432, 3432, 3432, 833, 833, 833, 833.
12347, 12347, 12347. 2086, 2086, 2086. 12306, 12306, 12306. 7671, 7671, 7671. 7578, 7578, 7578. 4139, 4139, 4139. 457, 457, alltså 457, 457. Ja, vad är det? Vad är de rent 10 stycken? Sina 10 kappaletta olikin jo. Men vi går vidare, eteenpäin mennään. 4 gånger 1000 mark nu, 4 kertaa 1000 markkaa, då gäller det Siljalainen skiresa. Eller sen en vanlig Siljalain resa, det är valbart, men just nu så är det här med skiresor till svenska sidan över härifrån är ju aktuellt, så att det kan man också välja, men 1000 mark är värdet på Siljalains vinsten i varje fall. Tässä on sitten Siljalainen 1000 markkaa, joko tällainen nyt hyvin ajankohtainen ski-matka. Siljalainilla on hienoja pakettimatkoja tuonne Ruotsin puolelle, tai sitten ihan tavallinen Siljalainen laivamatka valinnaisesti. 1000 markkaa arvo, 4 numeroa, 4 numeroa. Lähde Suomen nopeimmalle tax-free risteilylle Vaasasta Uumajaan. Siljalain Vaasa. Joo. Och här kommer de då. Börja med 7784, 7784, 7784, 13802, 13802, 13802. 3185, 3185, 3185. 7037, 7037, 7037. Näin näitä oli 4 ja ne olivat siinä. Sen edet möblemang som är värt hela 8000 mark från Esse Möbel. Nyt sitten kalusto. Huonekalu, kalusto siis arvo jopa 8000 markkaa Esse Möbelistä och det är en som vinner en sån. Grattis, 3000 mark från Esse Möbel. Björkexperten Esse Möbel tillverkar kvalitetsmöbler som håller från generation till generation. Välj själv bland vårt breda sortiment. Onneksi olkoon, Esse Möbel ja 3000 markkaa. Koivuekspertti valmistaa huonekaluja, jotka kestävät sukupolvesta toiseen. Valitse itse suuresta valikoimastamme. Winston Ford from Oss. Voitto saat meiltä. F.V. Irjala, kotikaluste Duo Möbler Jakobstad Pietarsaari, KK Möbler Närpes Närpiö, möbelkaluste Mikael Kristinestad. Janu, som hade rätt reklamen, var inte i dagens läge, alltså 8000 markede. Värdet på den här vinsten. Nyt on tämän voiton arvo 8000 markkaa, eikä 3000 niin kuin tuossa mainoksessa sanottiin. Otta tyysen, Esse Möbel. Med nummer 10810, alltså 10810, 10810, 10810. Grattis, det är inte slut ännu, ei tässä vielä lopeteta. Nu är det 5 stycken fritidsresors 4000 marks resecheckar, alltså 4000 till fritidsresor och det är åt 5. Nyt
Fritidsresorien 4000 markan voittoja. 5 kappaletta. Fritidsresor. 5 × 4000. Börja med 1503, 1503, 1503, 1503. 11708, 11708, 11708. 12811, 12811. 12811. 5783, 5783, 5783. Och 55586, 2586, 2586, 2586. Där hade vi det och då är det färdigt spelat för den här gången. Men vi fortsätter nästa vecka naturligtvis här. Och vi ska idag avsluta med lite musik här. Och det är väl bara att hoppas att ni är med igen nästa gång. För då är det nya vinster igen och spännande spel och trevlig underhållning. Ensi kerralla jälleen jatketaan sitten perjantaina viikon päästä. Ja hyvät voitot ja mukavaa viihdettä. Me pyrimme tarjoamaan, toivottavasti te olette silloinkin mukana. Vi ska höra musik med, först med Guldkustbandet och sen ifall vi hinner där så har vi ännu, vem var det där sista? Det var ännu en orkester men nu har jag mitt papper där på ett annat ställe. Men vi får höra lite trevlig musik. Charles var det, joo, Charles var den där sista. Nyt minä päätän puhumisen ja nyt saamme vielä hieman hyvää musiikkia kuunnella tässä ensiksi Guldkustbandet ja sitten Charles, jotenka nähdään viikon päästä vi treffasomme veikkaajien. Hei då! Bingolotto presenteerasa on Bingolotossa mukana Aktia. Mekaari Vaasaleen Vaasan läänissä. Sokos Hotel Tropiclandia. Lokalförsäkring lähivakuutus Pedersöreneiden, Uusi Karlebyn Karleby, Vaasabygden Vaasa. Korsnäs, Närpes, Kristinestad, Kristina kaupunki, försäkringsföreningarna, vakuutusyhdistykset, Karleby, Kokkola, Vöörö, Vöyri. En gång jag mötte dig, det blev för mig en sång. Kvällen var ljus och varm, du tog mig till din barn. Vi var så unga då, det bara fanns vi två. Varje ord du sa finns kvar inom mig. Du tyckte alltid att vi slösade med tid, fastän vår kärlek aldrig någonsin blev sig lik. Så kan jag känna en just om sommaren. Säg mig, tror du vi kan finna varann igen? En dans med dig vid midnatt, få känna din närhet så varm, och se ögon som tindrar, inga gränser som hindrar, känna vid gång har hittat hem. Kanske en vacker kväll jag möter dig igen, och våra känslor kan få möta sanningen. Minns du sommaren med alla välbehag?
kan finna varann igen. En dans med dig vid mina känna vi två har hittat hem. En dans med dig vid midnatt får känna din närhet så varm och se ögon som tittrar. Inga gränser som hindrar. Känna att vi två har hittat hem. Känna att vi två har hittat hem. Bingolotto presenteras av Bingolotossa mukana Aktia, Mekaari Vaasaleen Vaasan läänissä, Sokos Hotel Tropiclandia, Lokalförsäkring Lähivakuutus, Pedersöreneiden, Uusi Karlebyn Karleby, Vaasabygden Vaasa, Korsnäs, Närpes, Kristinestad Kristina kaupunki, Försäkringsföreningarna Vakuutusyhdistykset, Karleby Kokkola, Vöörö, Vöyri. Tar vi steg för steg och jag frågar får jag lov att bjuda upp till dans. Det kan vara våra chans ut i livets spel. Det som är rätt det kan bli fel. Nu får vi hålla varann, följa om vi kan steg för steg. Det finns alltid stunder då man borde tänka på. Men när man är tillsammans, ja då är man faktiskt två. Det blir så lätt att man glider från varann. Men det behövs så lite för att göra drömmen sann. Nu tar vi steg för steg och jag frågar får jag lov upp till dans. Det kan vara våra chans ut i livets spel. Det som är rätt det kan bli fel. Nu får vi hålla varandra, följa om vi kan steg för steg. Sen jag höll om dig så här. Och jag tror nästan att jag åter blivit kär. Nu följer vi varann så lätt i varje sväng. Och tillsammans har vi fått en ny refräng. Nu tar vi steg för steg och jag frågar får jag lov att bjuda upp till dans. Det kan vara våra chans ut i livets spel. Det som är rätt det kan bli fel. Nu får vi hålla varandra, följa om vi kan steg för steg. Nu tar vi steg för steg och jag frågar får jag lov att bjuda upp till dans. Det kan vara våra chans ut i livets spel. Det som är rätt det kan bli fel. Nu får vi hålla om varann, följa om vi kan steg för steg. Nu får vi hålla om varann, följa om vi kan steg för steg. Tack ska ni ha!